utav den enkät som Gemensam Framtid har gjort bland svenskar om vad är det möjligen som kan göra en kyrka trovärdig och relevant i vår tid. Och Anders Svensson som står här bredvid mig och jag, Inga Johansson, vi fick i september månad i uppdrag ifrån Gemensam Framtid att arbeta med ett av de tre fokusområden som Gemensam Framtid arbetar med det här första verksamhetsåret och som ska ge en smak in i den nya kyrkan. Och de tre fokusområdena är Bibel och bön. Det är ju inget nytt, eller hur? Uppdraget och trovärdighet. Så Anders och jag har jobbat med detta fokusområde sedan september. Träffat församlingar, medarbetare, ekumeniska, olika företrädare i den ekumeniska rörelsen. Funderat tillsammans, hur blir vi trovärdiga? Och sen tyckte vi att vi kan inte bara ställa den här frågan inåt, utan vi behöver också fråga vad tycker människor i allmänhet gör en kyrka trovärdig. Och därför så beslutade Anders och jag oss för att... Ja, det lät ju snyggt. Det var så här att vi tyckte nog att det vore bra att få lyssna in vad säger människor i Sverige om kyrkan, om att skapa en trovärdig kyrka. Hur är vi relevanta som kyrka? Och då visste vi ju att det fanns människor och företag som arbetade med det här. Och vi visste vem vi ville fråga. Och så frågade vi kyrkostyrelsen och så sa de, jo men okej, vi gör det här. Det här kan vara viktigt för oss. Och så fick Kairos Future uppdraget och Mats Lindgren är här idag och ska presentera det för oss allesammans. Axplock ur det här jättematerialet som det blir. Och det är spännande att läsa, det är spännande att lyssna till det här. Det är väldigt intressant att se vad är det egentligen. Och sen blir det lite pinsamt nästan. Vi som trodde vi var störst, bäst och vackrast så kommer vi snart på att vi är varken det ena eller det andra. Men vi har en otrolig utmaning framför oss. Och det är den utmaningen som vi vill att Gemensam Framtid och alla andra kyrkor och samfund som vill hänga på och vara med också ta sig an att arbeta med. Och därför så, man kan säga så här att Gemensam Framtid har börjat med att erbjuda oss alla bra redskap för att tolka tiden och hjälpa människor att hitta rätt. Och innan Inga nu ska presentera dem som ska göra input och så här, så ska jag möblera om, tänkte jag. Här kommer Mats att köra PowerPoint på det fönstret. Ser ni det så är det jättebra. Ser ni det inte så är det en rekommendation att man får titta på sig. Ja. Och Görel Byström Janar ska hålla i den här stunden här strax, men Inga ska få hälsa våra gäster välkomna först. Då hälsar jag alla som vi har bett ge en input särskilt välkomna. Det är Eva Brunne, biskop i Svenska kyrkan, Stockholms stift. Vi har bett Anders Mellborn från Sändaren, som är här någonstans längst bak. Och det är också Karin Wiborn, generalsekreterare för SKR. Och också Bo Forsberg, som tyvärr har blivit sjuk, från Diakonia. Varmt välkomna, och Görel, du kommer att leda det här samtalet. Och alla ni andra är förstås självklart välkomna också. Ja, det är liksom så här. Här fick man stå stadigt. Ja, jag tänkte också backa lite, därför att vi har också en del som ser det här på Bambuser, och ni är också väldigt välkomna till det här samtalet. Och vill ni se den här sändningen i efterhand, ja, då kan ni se den på www.gemensamframtid.se. Så varmt välkomna, och vi har lite ont om mikrofoner så att vi får väl använda den här, det blir stafettlöpning med den. Och först ut på planen hälsar vi
med en applåd tycker jag. Eva Brunne, välkommen fram. Nej, så är det ju inte alls det. Vi ska ju ha något att utgå från först. Nu blev Mats lite skärrad här. Så kan det gå. Vi ska ju få något att reagera på först. Så varmt välkommen och tack för applåden, det är bra det. Det är ju jättesvårt i det här rummet att se den här presentationen. Ni som sitter där borta, ska ni verkligen sitta där? För det blir jättesvårt för er att se någonting. Ni kanske ska komma hitåt. Varsågoda och maka er hitåt. Om ni nu... Ja, jag ska... Jag inser att jag skulle ha gjort lite research innan. Jag brukar inte använda diagram i presentationer för det brukar inte synas så bra. Men just idag har jag gjort ett litet undantag vilket gör att ni inte kommer se någonting av diagram. Men det gör inte så mycket, jag tänker prata istället. Och vill ni se dem ordentligt så kan ni sen titta på webben. För de som tittar nu på Bamboozer kommer nog se bäst, tror jag. Några input till det jag ska säga något om. Vi ser, jag trycker igång den här. Jag har inte heller researchat. Så är det. Man kan lära sig saker. Det här är... Jag har förut på mack i mina egna grejer, men det var inte nu. Det jag tänkte prata lite om, det är de här frågorna. Och det är några av de frågorna vi ställde i en undersökning. Jag ska berätta lite mer om hur jag gjorde den undersökningen också. Vad är det som skapar relevans? Vad är det som är kopplat till relevans och trovärdighet i allmänhet? Och vad är det som är lite mer kopplat kanske utifrån kyrkans perspektiv? Är det så att människor i allmänhet uppfattar kyrkan, församlingarna som trovärdiga och relevanta? Vad är det som skulle kunna göra dem mer relevanta? Det har vi ställt ett antal frågor runt. Och både ur det allmänna samhällsperspektivet men också ur något slags personligt perspektiv. För det finns ju två dimensioner som kyrka och församling. Om man börjar prata relevans. Och slutligen tänker jag prata lite om vad är det som människor har bild av kyrkor och församlingar på vilket sätt har den här bilden formats. Och det vi gjorde det var att egentligen först göra en första del där vi helt öppet försöker samla upp alla de bilder som är kopplade till trovärdighet. När människor pratar om trovärdighet, vad pratar man om då? Så vi gick ut och skannade av 200 000 bloggar, några miljoner blogginlägg. Och så plockade vi upp alla blogginlägg som handlade om trovärdighet i sig. Och så tittade vi på vad handlade om. Och då handlade det mest om i den här filmen och berättelsen. Står det trovärdig? Det är liksom den allmänna användningen av begreppet trovärdig. Det finns också väldigt mycket diskussioner. Jag ska inte gå in på det i detalj, men det finns ett bakgrundsmaterial runt det här. Där går vi i alla fall en bra input till det som skulle komma senare. Den andra bra inputen fick vi genom att vi frågade 125 svenskar genom en webbanket en serie öppna frågor som handlar om nämn en organisation som du tycker är trovärdig. Och så fick de skriva ner den. Varför tycker du att den här organisationen är trovärdig? Vad är det som kan sänka trovärdighet? Serie sådana frågor för att få bra input till att formulera frågor som vi kunde använda i en sluten enkät, en slutna svarsalternativ. Och det ställde 1000 svenskar, ett hyfsat representativt urval av svenskar via det så kallade webbpaneler som är det vanligaste sättet att göra såna här undersökningar numera. I åldrarna 18-75 år, då får man en liten bias bland de här lite äldre för där är inte alla internetuppkopplade och så. Men den kan vi leva med i Sverige, det är värre i Tyskland där ingen över 55 har dator. Det är nästan sant faktiskt. Det var så för något år sedan. Likadant i Österrike och Schweiz. Men även i Sydeuropa. För att inte tala om Grekland. Så här såg de svarande ut för att ni ska få någon slags... Deras relationer till kyrka kan man ju då spegla genom hur de uppfattar om de ber, om de tror på Gud och någon personlig Gud och sådär. 12% ber regelbundet, 22% sa att de trodde på en personlig Gud, 34% på att de tror på en högre makt men inte en personlig Gud. 42% säger att de är kristna, 26% säger att de är ateister, definierar sig som ateister. Och bland de yngsta åldersgrupperna så är det faktiskt något fler ateister än kristna. Och med yngsta menar jag nog de upp till 40 ungefär.
62% säger att de är medlemmar i Svenska kyrkan. Det är lite lägre än vi hade, skulle förvänta sig. Det är förmodligen en sån bias som man får, eller en sån skevhet som man får i såna här webbpaneler. 6% säger att de är medlemmar i annat samfund. Och det kan vara lite olika såna andra samfund, och det stämmer ganska väl då med riksrepresentativa urvalet om man summerar ihop allt, muslimsk, ortodox och katolska och olika frikyrkor. Och bland någon slags aktivitet så ser det väl ungefär som bilden ser ut också. 7% av de som var medlemmar i Svenska kyrkan sa att de var aktiva. 68% av de som var GF-medlemmar sa att de var aktiva i kyrkan. Då har vi inte frågat om de är GF-medlemmar, utan om de är metodister eller medlemmar i metodistförsamling, baptistförsamling, missionsförsamling. Och det, nu pratar vi ganska små tal, så att den siffran har vi ingen aning om det är just 68% eller om det är 50% eller om det är 82%. Men någonstans i den här raden är det. Den första frågan då, vad är det som skapar, gör saker och ting relevanta, och vad gör organisationer trovärdiga? Så då frågade vi de här 125 personerna något enkelt. Tänk på en organisation eller ett företag som du uppfattar som trovärdig, och vad står det då? Tror ni? Vad säger de flesta? Kan det vara gemensam framtid? Nej, det är Läkare utan gränser. Och som spontant, när man ber 125 personer spontant nämna en organisation, så slår Läkare utan gränser igenom totalt. Det är inte så att alla säger det, men det var väldigt en stor andel. Jag kommer inte ihåg om det är 25-30% säger spontant Läkare utan gränser. Och de ligger i en klass för sig i det. Ni ser lite, ni som kan se här, det står Amnesty och Apple och Rädda Barnen, Vet ej, PRO, lite fjutt, Elgiganten är det väl en person som har sagt. Så det, ni ser va? Och då kommer ju frågan, vad är det nu de här står för? Vad är det som gör att du säger att den här organisationen är specifikt trovärdig? Och det grävde vi lite i, och sen så ställde vi lite slutna svar i den större enkäten kring det här. Och summerar man bilden kan man ju säga det, att trovärdighet är det som skapar trovärdighet, och relevans också. Det är väldigt mycket de här frågorna. De som är, beskrivs som trovärdiga och relevanta är organisationer som hjälper utsatta, som möjligen också tar risker, vilket är väldigt relevant när det gäller just Läkare utan gränser, och som lever som de lär. Så ska man bli trovärdig så ska man ägna sig åt det där. Och man ska definitivt inte ägna sig åt det här. Pengar. Och på fel sätt med pengar. Därför finns inte Rädda Barnen överhuvudtaget med bland spontan erinrande. Nej, vad säger jag? Röda Korset bland spontan erinrande av trovärdiga organisationer idag. De är helt bortraderade från kartan. Ingen nämnde Röda Korset utav 125 personer. Så hade det inte varit för några år sedan. Oärlighet och lögn är inga smash hits heller om man ska vara trovärdig. Och vill man se på hur det här ser ut, man frågar människor i allmänhet, de här 125 personerna igen, om vad det är som kan göra en organisation att de förlorar sin trovärdighet, så ser man precis det här. Det är pengar, det är... Här har vi laser. Nej. Pengar, lögner, oärlighet, dåliga... vinning, bonusar. Och det här gäller ju inte bara ideella organisationer, det gäller även storföretagen. För att när Annika Falkengren får för hög löneförhöjning eller fixar med sin, hur hon beskriver sin, får till sin lön som högsta chef i SCB, så står det omedelbart tillbaka på SCB också. Och SCB kommer investera då några tiotals miljoner i att bygga upp ett internt bloggsystem för att bara hantera den interna turbulensen. Så att det här slår liksom åt alla håll och kanter, just, och just pengar, vilket faktiskt förvånade oss att det slog igenom så väldigt starkt. Så att tittar man på det här lite mer statistiskt sen i vad är det nu, om du får en lista av alternativ som kopplas till trovärdighet, då står det på den här bilden som ni inte ser där nere, vad är det då, vad är det som du anser gör dessa organisationer trovärdiga? De gör det i samhället. 54% klickar för det i en lista. Man får välja mellan 7 alternativ. Högst. De jobbar för dem som har det svårt. 47%. De drivs inte av egen vilja. 39%. De är tydliga om saker. 33%. De lever, står upp för sina ideal och lever som de lär. De är ärliga. De fifflar inte med ekonomin.
och sen ner till 14%, de är öppna och transparenta. 00-talets modeord nummer ett. Men framförallt där, de gör gott i samhället och de jobbar för de som har det svårt. Och när vi frågade, ställde frågor just, började i den öppna undersökningen började specificera det här med 20 församlingar, 20 samfund. Så ställde vi den öppna frågan, vad är det då som kyrkor och samfund framförallt bör ägna sig åt för att fylla en relevant funktion i dagens samhälle? Så ser ordmålet som fångar upp den spontana påståendena ut på det här sättet. Hoppsan. Så, hjälpa människor, det är vad man ska ägna sig åt. Hjälpa människor. Då börjar man specificera det här mer och ställer en lång svars... Ta det där ordmålet så gör vi en lång lista av tänkbara svarsalternativ och fyller på med lite annat som vi själva kommer på och ställer den frågan till 1000 svenskar. Så visar det sig att 9 av 10 i slutändan, ungefär 9 av 10, säger väl att det finns väl åtminstone någonting som kyrkor och samfund kan ägna sig åt för att vara relevanta i samhället. Och det de framförallt kan ägna sig åt, det är de sakerna som står längst upp här. Hjälpa ekonomiskt och socialt utsatta i Sverige. Fokusera på, och två, fokusera på själavård och andligt stöd för människor i svåra livsskeden eller livssituationer. Där är det ungefär 50% som säger att det där är saker som är väldigt viktiga om man ska vara relevant som kyrka och samfund. Och det är väl i korthet det som brukar kallas för diakoni. Skulle man kunna kalla det för, själavård kanske är gränsar åt andra håll. Och bläddrar vi neråt här så ser vi ett fält, och så fortsätter jag hoppa över mig själv. Hålla gudstjänster, 4 av 10. Barn- och ungdomsarbete, lika många. Erbjuda gemenskap mellan människor som delar samma tro. Guida människor i deras funderingar kring existentiella frågor. Tycker förvånansvärt många också är, det här kan man vara relevant i samhället. Även om det kanske inte är jag som vill vara med i det där sammanhanget med att dela gemenskap och så. Och längre ner på listan så kommer en massa andra saker. Och längst ner så är det då, det finns ingenting, 8%. Delta i den politiska debatten, 10% som spontant tycker att det är en topprioritering. Och det där är lite intressant, att det är väldigt starkt fokus på att göra, inte prata. Handling, men inte något som man då uppfattar som politik, eller åtminstone som partipolitik. Och vi ställde frågor på flera olika sätt i den här undersökningen för att fånga de här frågorna. Och här är tre alternativ där vi frågade vad kyrkor och församlingar borde ägna sig mer åt. Då har vi alternativen, det finns fler men det här är tre utav dem. Jobba mer ute i samhället, ge stöd inom till exempel äldreomsorgen och bli mer aktiva i den politiska debatten. Och här kommer återigen siffran, 70% säger då jobba mer i samhället, det borde man ägna sig åt. 60% säger ge stöd inom till exempel äldreomsorgen. Och 23% säger att man ska bli mer aktiv i den politiska debatten. Och det är i första hand de som själva är personligt troende som tycker det. Medan de som då är mindre aktivt troende och inte alls troende tycker att det där är en mindre relevant fråga. De har inte förstått. Nej, så är det säkert. Och fortsätter vi att vandra in i det här, ja, vilka borde man samarbeta med? Ja, man borde samarbeta med varandra. Det är liksom en stående synpunkt från allmänhet, från alla egentligen. Att kyrkorna borde samarbeta mer med varandra och med olika typer av organisationer. Då börjar vi spesa de där andra organisationerna man skulle samarbeta med. Så är det organisationer i Sverige då, så är det äldreboenden och liknande, sjukhusen, socialtjänsten. Här kommer de tillbaka igen. Samma diakonala inriktning, hjälpa människor via sjukhus, äldreboende, socialtjänst. Sen fortsätter det ner att biståndsorganisationer, ungdomsgårdar, andra kristna organisationer än den egna. Och sen ner i botten då arbetsförmedling, privata näringslivet, politiska ungdomsförbund och annan organisation, nämligen oklart vilken. Men återigen är det så att säga den diakonala funktionen som står igenom. Men det där är ju bara den ena aspekten av någon slags relevans. Alltså vad gör kyrkor och församlingar relevanta i samhället?
Den andra är ju så här, vad skulle kyrkoförsamlingen kunna göra för att bli mer relevanta just för dig som enskild? Och tar vi det, tittar på den samlade bilden där, så är det naturligtvis färre som tycker att det finns någonting som man kan komma på som de skulle kunna ägna sig åt för att vara relevanta för mig personligen. För även om andra har stora hjälpbehov, så har inte jag de stora hjälpbehoven som jag tycker är de viktigaste ur ett samhällsperspektiv. Men de två som dyker upp i topp, jag ska titta mer i detaljer på det, det är sånt som handlar om kultur, musik, konserter, så här, kulturutbud och sång och musik. Den andra är det som är själavård och alltså stöd i existentiella frågor. Om vi tittar på topplistan, så skulle man då kunna säga att 6 av 10 kan åtminstone hitta något som kyrkosamfund, kyrkoförsamlingar skulle kunna ägna sig åt för att vara mer relevanta för dem personligen. Men 39% då säger att det finns ingenting som de kan hitta på, som jag kommer på. Men 27% hjälpa mig med själavård och andligt stöd i svåra perioder i livet. 24% konsert- och kulturverksamhet. 24% sång och musik. 18% guida mig i mina funderingar kring existentiella frågor. Och sen kommer gudstjänster och barn- och ungdomsarbete och sociala aktiviteter. Och hjälpa mig tolka det kristna budskapet, 13%. Gemenskap med andra som delar min tro, 11%. Så att trots att då kanske 30-40% sa att det var viktigt och man skulle kunna bli relevant, så att erbjuda arenor för att dela kristen tro, så när man kommer ner till mig så är det bara en fjärdedel ungefär som säger det. Naturligtvis högre bland de som är personligt troende, och inte minst bland de som själva är aktiva. Men i den här listan finns det faktiskt lite intressanta, om man bara bryter ner och tittar på undergrupper. Ungefär hälften av respondenterna skulle man kunna beteckna som icke-troende, och definitivt en icke-troende. Sen har vi 25% ungefär som säger att jag tror på en, ja, jag har någon slags tro, men jag tror inte på en personlig gud. Och sen ungefär en fjärdedel då som också säger att jag har en tror på en personlig gud. Den här mittengruppen, bland dem inte minst, så är det väldigt många som till exempel säger att hjälpa mig med själavård och andligt stöd i svåra perioder. Jag tror att det är 46% som säger att det är faktiskt en fråga man skulle kunna bli relevant för. Vad är det då som gör att vi och alla andra i det här landet har den bilden som man har av det kyrkor och församlingar gör? Och då kan man säga att den bilden man har av vad kyrkor och församlingar gör i första hand håller gudstjänster. Det kommer upp som nummer ett. Och sen finns barn- och ungdomsarbete och en massa andra aktiviteter. Men det är, man håller gudstjänster, det är vad man toppnoteringen. Men det är naturligtvis bara en väldigt onyanserad bild. För att i regel så har åtminstone ganska många någon slags personliga relationer också. Men det finns ju ett annat svar på det här med vad är det som formar bilden av kyrkor och församlingar, och det är vilka individer är det som vi associerar till att vara kristen. Och på den öppna frågan, nämn upp till 5 personer som är kända personer i Sverige som är öppna med sin kristna tro, vad säger människor då? Absolut. 600 av 1000 nämner spontant Carola, och nästan alla som då nämner flera namn nämner Carola först. Sen kommer någon annan. Och på andra plats, på en sjättedel av den noteringen med 98 omnämningar, Jonas Gardell. 48 omnämningar, Göran Hägglund. 45 omnämningar, Runar Sögaard. 39, Alf Svensson. Och 28, KG Hammar. Eva Brunne, jag vet faktiskt inte om du fanns med. Men det här, jag tycker det är lite intressant att det är sån total dominans av den spontana bilden är Carola. Det är också att 60% liksom spontant direkt nämner Carola. Sen finns ju alla möjliga namn, så det är en lång svans med namn som nämns. Men då är vi nere på 20 och 10 och så nere på 1% av respondenterna som nämner det här. Men det är inte människorna bara, utan det är faktiskt saker man har erfarenheter utav som är centrala och som formar bilden utav både positivt och negativt utav kyrkan. Och när vi tittar på de positiva bilderna,
när vi frågade de här 125 personerna, så här, nämn spontant sånt som har gett dig de mest positiva minnena relaterat till kyrkan, förutom dop och bröllop. För det trodde vi att det skulle totalt dominera om man skulle ha kvar det. Då ser bilden ut så här. Och det vi ser här, det är två begrepp. Det är konfirmation och det är skolavslutning. Och skolavslutningar i två olika former. Lite konserter, en och annan begravning och någon präst någonstans. Och någon kyrka som jag inte riktigt vet vad det är. Men just konfirmationen och de personliga erfarenheterna från konfirmationen, oerhört centralt. Men också skolavslutningarna som är ett så stort debattämne i juni varje år och slutet på maj. Och börjar man specificera det här och titta mer i detalj på hur det ser ut, så ser det faktiskt ut på det här sättet. Här får man då välja upp till företeelser som starkt påverkat bilden utav kyrkan. Och i nummer ett så är religiösa ceremonier som bröllop, dop och begravning. 46% spontant nämner den. Konfirmation 42%. Det man fick lära sig i skolan och det jag läser om i medierna 31%. Sen längre ner på den här listan så har vi gudstjänster. Jag har haft släkt och vänner som varit aktiva i kyrkan, konserter och liknande. Mitt tidigare kontakt med enskilda individer, saker jag läst i Bibeln, uppväxt i en troende familj, tidigare själv varit aktiv. Och ner till jag är själv aktiv idag på 4% som säger att det är det som påverkat bilden mest. Men det intressanta med det här är att titta på, åt vilket håll påverkar olika saker vi möter. Vad påverkar oss positivt och påverkar oss negativt? Vi har nyss sett att just konfirmation och skolavslutningar som inte ens hade med i listan, för den plockade vi bort. Man kan inte fråga om allt. Så det man ser då, om det här alla röda staplar, det är netto mera negativt, allt det blåa är netto mera positivt. Så det mesta är liksom mer positivt än negativt. Men längst ner så står det, det jag läser om ser i medierna. Där 80% säger att det påverkar mig negativt av de som har valt det som någonting som påverkar starkt. Och 20% säger att det påverkar positivt och de är i första hand själva troende människor. Medan nästan alla tycker då att av de som har klickat för att konserter och liknande är viktigt säger att det är positivt. Detsamma gäller eget engagemang, erfarenheter utav kyrkors och socialt arbete, min egen uppväxt, religiösa ceremonier, konfirmationen och så vidare. Det som finns som en vattendelare här i botten, det är det jag själv läser i Bibeln. Och där går vattendelaren mellan de som har en personlig tro, som läser Bibeln som troende och påverkas positivt och liksom förstärker den positiva bilden, medan de som säger att de inte är troende, som nästan enbart säger att det jag läser i Bibeln påverkar mig negativt. Vilket i sig tycker jag är väldigt intressant. Så ska man summera det här så kan man säga det att förtroendet verkar väldigt mycket byggas runt det här. Att man gör bra saker och raseras av pengar framförallt och oärlighet. 9 av 10 tycker att kyrka och församlingar har en relevant uppgift i samhället att fylla. Även om man inte är troende själv. Det finns saker som är viktiga. Och det är de här viktiga stora frågorna som handlar om att hjälpa människor som är det som står i centrum. 6 av 10 kan hitta något som är liksom relevant för dem själva och de flesta av dem är sådana som själva säger att de tror på en personlig gud eller tror på någonting. Men även en stor del av dem som idag säger att definierar sig som ateister eller som säger att de inte själva tror på någonting. Det är de ceremonierna, konfirmationen som påverkar starkt och nästan bara positivt, medan mediebilden har en helt negativa rollen. Och att det finns 2 såna här områden som fungerar som någon slags vattendelare mellan troende och icke-troende. Och det är personliga möten och erfarenheter med enskilda individer som nästan alltid liksom förstärker i den negativa riktningen eller den positiva riktningen. Ett par såna här reflektioner utifrån då ett GF-sammanhang här nu. Den första reflektionen handlar om det här med sanningens ögonblick. Var en man som hette Jan Karlsson med Z som myntade för
eller åtminstone lanserad internationellt i massor av språk i en bok som heter Riv pyramiderna för mer än 25 år sedan, som är en av världens mest säljande böcker. Och det var när han skulle köra charmkurser på SAS. De som är gamla här känner till det. Det var stort där mitten på 80-talet. Men det vi ser när vi tittar i den här undersökningen mellan raderna är att det finns väldigt mycket av det här med bara bra, det som kallades service management för 20 år sedan ute i näringslivet. Nämligen att hantera, så att säga, behandla människor schysst. Eller att bara ha ett värdskap, som det idag heter, i upplevelseindustrin och turistnäringen. Där finns det, tror jag, väldigt mycket att vinna. För det är sånt som kommer upp, både positiva och negativa erfarenheter av möten i kyrkan. Vikten av livets höjdpunkter, att inte glömma bort dem. Sen kan man fråga sig, med de här tre samfunden där man då outsourcat mycket av det som människor uppfattar som är trovärdighetskärna, nämligen det sociala, diakonala, biståndsarbetet och så vidare. Det ligger på organisationer utanför samfunden. Vad betyder det för liksom själva kyrkan i sig då? Och den stora möjligheten som vi kan se, eller jag kan se när jag läser i den här, det handlar ju om de existentiella frågorna. Det är ganska många som säger att här skulle ju faktiskt kyrkorna kunna fylla en funktion. Hur lyckas man med det? Sen kanske det är så att människor säger en sak och gör en annan sak. Och med detta vill jag bara säga tack för mig. Jag är säker på att det finns många följdfrågor och det finns så mycket man skulle vilja fördjupa sig en smula mer i det som Mats har presenterat. Men vi kommer kanske på slutet att kunna ställa några frågor till dig, hoppas jag. Men nu är det dags för en av våra inbjudna reflektörer. Först på plan är Eva Brunne, biskop i Stockholms stift. Välkommen! Jag tror att du redan har noterat, jag vet inte om du är nöjd med placeringen på listan, men ni ligger femma. Ja, du kanske kommer återkomma till det. Några frågor till dig kommer sen också, men varsågod. Tack för möjligheten att få vara med här och tack för förtroendet som en icke-medlem av något av de samfund som bildar GF-kyrkan. Jag ska säga också att jag är inte biskop i Stockholms stift, den enda, utan jag är en av biskoparna i Stockholm. Det är lite viktigt för mig att säga. För det finns en 5-6 stycken, lite beroende på hur man räknar. Så är det. Jag vill börja änden med de här tre fokusområdena som GF-kyrkan arbetar med. Bibel och bön, uppdrag och trovärdighet. Och jag tänker att det är inte tre sidoställda områden, utan Bibel, bön och uppdrag bygger liksom trovärdighet. Det är inte märkligt att vi som kristna börjar i Bibeln och bönen, men vi kan göra det på väldigt många olika sätt. Vi kan också beskriva vårt uppdrag på många olika sätt, gärna med hjälp av bibeltexter. När jag konfirmerades, så säkert många med mig, så fick vi lära oss missionsbefallningen med stort M och som den enda. Den som handlar om att vi ska döpa, lära och så göra alla folk till lärjungar. Det dröjde länge innan jag uppfattat att det finns fler missionsbefallningar. Och den jag gärna själv utgår ifrån, utifrån uppdraget i min egen kyrka och som kristen i allmänhet, är ju den som finns i Lukas 4 med början i 18:e versen. Och jag kan ana mig till att den är väldigt viktig, för det är det första Jesus säger i sin offentliga verksamhet. När han ställer sig upp i synagogan, slår upp boken och läser precis så här: Herrens ande är över mig, ty han har smort mig till att frambära ett glädjebud till de fattiga. Han har sänt mig till att förkunna befrielse för de fångna och syn för de blinda, att ge de förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Det är en minst lika viktig missionsbefallning som kan grunda vårt uppdrag som kyrkor och samfund,
som den ur slutet på Matteus evangeliet. Uppdraget vi har och så som vi uttrycker vårt uppdrag formar ju vår identitet som kyrka och samfund. Och den identiteten måste ju stämma någorlunda överens, eller den bilden måste stämma någorlunda väl överens med vad andra människor har för bild av oss för att den ska forma identitet. Det här som Mats har redogjort för, om det inte är bilder som vi själva har så är vi lite illa ute. Om det inte handlar om att vi ska stödja människor och så, men andra tycker att vi ska göra det, då funkar liksom inte identiteten. Och jag väljer för egen del och för det arbete jag gör att grunda identiteten i det som jag uttryckte med Lukas 4, 18 och följande. Och detta får ju sen konsekvenser för hur vi uppträder. Och jag tror att vi måste tänka i några punkter när det gäller trovärdighet. Och det handlar om att i alla sammanhang tala tydligt om Jesus Kristus. Och det kan man också göra på många olika sätt. För mig handlar det om att grunda och utgå i missionsbefallningen i Lukas 4. Vi bygger trovärdighet genom att hela tiden visa på riktigt att vi är nyfikna på den omvärld som ju inte finns utanför oss utan som vi själva också lever i. Ingen av oss är ju eremit i våra samfund utan vi lever i en omvärld och den måste vi hela tiden ärligt visa att vi är nyfikna på. Och också vill inte bara åskåda utan delta i. Och där kommer det politiska arbetet, den politiska inblandningen, de politiska uttalandena också in. Jag tror vi bygger trovärdighet genom att i alla sammanhang visa att vi är stolta över det sammanhang som vi finns i. Att vi är stolta över vår kyrka, över vår församling. För att börja det naggas i kanten när vi talar illa om det sammanhang vi kommer ifrån, då kan vi inte bygga trovärdighet på något enda sätt. Vi bygger också trovärdighet genom att inåt vara väldigt medvetna om att det är vi som finns i församlingar som kan vara med och omforma kyrkan. Det är ingen annan som kan göra det. Och vi måste ha beredskapen att göra det. Vi måste också för att bygga trovärdighet i alla sammanhang utsätta oss för möjligheten att Gud överraskar. Och det har vi massor med exempel i Bibeln på att Gud överraskar. Och saker och liv måste ta sig en annan väg, också för kyrkor och samfund. Det som är mitt eget valspråk som biskop tror jag också är för mig, men också för mycket annat, en trovärdighetsfråga. Nämligen att inte i något enda sammanhang göra skillnad på människor. Det är ett bibelord ur Jakobs brev alldeles i början. Och det handlar om det här som Mats uttryckte, att vi måste leva som vi lär. I våra vigningslöften för präster så säger vi att vi måste låta lära och liv bli ett. Är det inte det för oss som enskilda och för församlingar och som samfund så glappar det rätt mycket i trovärdigheten. Vi måste tänka att vi som kyrka, som samfund inte är till för vår egen skull i första hand. Någon sa, och då vet jag inte om vilken kyrka det var, men jag tror det håller hela vägen, att kyrkan är den enda organisation som inte är till för sin egen skull utan för alla de andra. Det kan också vara en viktig sak att bära med sig i trovärdighetstänket. Trovärdighet tar väldigt lång tid att bygga upp, men det går väldigt fort att rasera. Det måste vi också ha med oss. Och när det gäller det här med att inte göra skillnad på människor, att låta lära och liv bli ett, så är, tror jag nästan att det är den viktigaste punkten. Att vi inte förkunnar från predikstolarna att det är ingen, vi gör inte skillnad på människor. Och sen i handlingar, i regelverk, i statuter och så vidare, så visar vi att vi ändå gör det. Där tror jag vi kan falla ganska tungt om vi. Jag tror jag stannar där så länge. Jag tror det har gått 4-5 minuter, så återkommer jag sen om det är möjligt. Tack så länge. Tack så mycket. Tack så mycket.
Då hälsar jag Karin Wiborn välkommen hit. Generalsekreterare för Sveriges kristna råd. Det är väldigt svårt att känna sig som generalsekreterare för Sveriges kristna råd när jag mest känner mig som en i GF-kyrkan just nu. Men så är det ju med oss alla, att vi har flera olika stolar och flera olika ingångar. Jag ska försöka vara lite ekumenisk i min ingång, men det blir nog mycket som den medlem i en GF-församling som jag är. Mindre snack och mera verkstad verkar vara den stora utmaningen för oss. Och om man läser Bibeln så återkommer vid flera tillfällen uppdraget kring de faderlösa, änkorna och främlingen. De minsta, de mest utsatta. Så det var ganska spännande att se, tycker jag, att det så tydligt är det som också gör oss trovärdiga. Evangeliets uppmaning, Bibelns uppmaning till vad vi ska göra, stämmer med människors förväntan. Det är oerhört positivt. Jag tänker att jag har varit stor. Hjälpa utsatta, ta risker, leva som man lär, är det som gör trovärdighet. Hjälpa utsatta, ta risker, leva som man lär. Jag skulle för egen del behöva öva mig i att ta risker. Jag har lite att jobba med på den fronten. Jag vet inte hur det är med dig. Jag tänker också att det här med relevans är lätt att bli en fråga för dem där ute. Som Eva också var lite inne på. Hur blir vi relevanta för dem? Frågan är också personlig. Hur är kyrkan relevant för oss? Jag tänker på alla de som ändå gav ganska positivt svar, men sen så, ja, inte för mig. Kyrkan är till för de som behöver, men också för de som behöver hjälpa, tänker jag. Hur är kyrkan en bra plats för mig? Vad får mig att vilja vara och leva där? Tycker jag är en fråga vi ska ställa oss. Jag har två citat som jag har levt med under ganska lång tid, och de dök upp i mitt sinne nu i slutet av Mats redovisning. Det ena läste jag när jag läste till pastor, och det var i ämnet religionssociologi, och det stod att varje människa måste återerövra demokratin. Det var en bok om ungdomar och ungdomars uppfattningar. Varje generation måste återerövra demokratin. Det där har jag använt sen på många olika fronter. Man kan tänka om gudstjänst, man kan tänka om kyrka, man kan tänka om uppdrag. Det intressanta är att återerövra någonting som var viktigt en gång. Jag tänker att det är det som GF, kyrkan, gemensam framtid behöver göra nu. Återerövra Bibel och bön, uppdrag, trovärdighet. Nästa citat är ett som jag möjligen älskar ännu mer, kanske för att det ger mig en form av nåd. Det perfekta är det bästas största fiende, hörde jag en gång på radion. Det var en sommarpratare som jag inte kommer ihåg vad han hette. Det perfekta är det bästas största fiende. För mig har det citatet också med trovärdighet att göra. Ibland strävar vi så mycket efter det perfekta så vi förlorar själva mänskligheten. Vi förlorar det som ger dynamik åt att vara till. Så därför tror jag att, skulle jag önska gemensam framtid att inte bli allt för perfekt, utan lite mänsklig. Ordet blev människa står att läsa i evangeliet. Det handlar om kött och blod, hands on, att vara på plats där människor är. Kallelse ut ur bekvämlighet. Så måste jag säga något om ekumenik också då. Enhet.
kyrkorna bör samarbeta med varandra eller att kyrkorna ska samarbeta med varandra. Ja, det är där jag tänker att vi har en unik möjlighet att visa världen på en försoning, en fred och en konfliktlösning som är unik. Vi tycker olika, vi ser olika ut, vi har olika erfarenheter och vi kan samarbeta i väsentliga frågor. Inte minst i frågor som handlar om de allra mest utsatta i samhället. Så självklart önskar jag att gemensam framtid ska vara en kyrka mitt i den ekumeniska omvärlden när vi söker en allt större äkthet i att vara kyrka och kristenhet. Tack! Tack så mycket. Om ni har sett programmet så hade vi ju här planerat att Bo Forsberg från Diakonia skulle vara med för att också lyfta frågor som har med internationell rättvisa och internationella frågor att göra. Men tyvärr, han är inte här. Och nu går vi till nästa inbjudna gäst och det är Anders Mellborn, chefredaktör på tidningen Sändaren. Varsågod. Tack. Jag har möjligen missuppfattat uppdraget något den här gången, för jag tänker mest kommentera den här undersökningen. Även om det här naturligtvis borde vara det tillfället som ni andra mycket rätt har tagit för att tala om det här i största allmänhet. Och då tänkte jag också, eftersom det framgår av undersökningen att man alltid får negativa bilder via medier, och jag är då chefredaktör för en tidning och har huvudsakligen i mitt liv arbetat med medier och sen också lite med undersökning, så är det ju en ganska bra, så vill jag också ta den negativa bilden på allvar. För jag tror att det alltid är så, för att man kan bli alldeles förskräckt när man ser den här negativa mediebilden. Och det, men man vet ju också att nästan alla bilder som kommer via medier är kritiska. För att medierna har den rollen i vår typ av samhälle, och sen har de en egen logik så att de går för långt till kritik och inriktning på negativ. Men det är liksom en mediediskussion. Men jag skulle fortfarande tro att kyrkor har en, eller att framförallt då frikyrkor har en mera negativ bild i media än mycket annat som också har en negativ. Det tror jag är rätt. Och jag tycker alltså att den här, får jag säga så inledningsvis, jag tycker det är djärvt av gemensam framtid att göra en sån här undersökning när man ska börja dra igång verksamheten, när man har fattat besluten och man håller på att formera sig. Jag tycker det är djärvt och jag tycker det är riktigt. Men det är ju inte bra för självförtroende. Alltså, och jag tycker även att Mats presentation, jag har ju fått se tabellerna och jag vet ju alla osäkerheter, ändå är aningen friserad. Det här är en mycket problematisk bild för det vi håller på med. Och den visar på att det finns önskemål hos människor, men frågan är då, vet de om att vi håller på med det, eller har de huvudsakligen en uppfattning att vi håller på med något annat? Och det tror jag man måste titta på ganska ordentligt när man ser den här undersökningen och framförallt. Och jag har å andra sidan ganska stort förtroende för undersökningen. Jag tycker den verkar intressant gjord, om jag ska då falla in i min samhällsvetarroll och inte bara reaktörsroll, på många sätt med den metodik som vi har redovisat och du har redovisat här. Så jag tror att det ger en ganska rimligt korrekt bild av hur det är. Och då är ju det är det ena. Det andra är ju att kyrkan ska vara till för andra, grunduppfattningen. Och Eva varit inne, jag håller helt med det som Eva och Karin har sagt hittills. Men i det ligger ju att man naturligtvis inte bara kan fråga folk vad vill ni att vi ska göra och sen göra det. Det är självklart banalt, men man ska ändå erinra sig det. Vad är det i människors önskan eller skepsis, framförallt skeptisk kritik som man möter i de här undersökningen, alltså vad av detta ska vi direkt ta åt oss och säga där måste vi göra på, där har man rätt. Man måste också ställa det i relation till den självbild man har. Och då är ju väldigt mycket samstämmigt det här med de utsatta.
Men det finns en lite oroande tendens, tycker jag, och som jag gissar Bosse Forsberg skulle ha lyft fram, att det internationella verkar inte lika starkt som det här med socialt engagemang i allmänhet här hemma. Det verkar, och där tror jag är då ett exempel där kyrkan måste säga att det utsatta, det är vår grundsyn, det är helt, det ligger i vårt trosperspektiv, men vi sätter inte gränsen i närområdet. Det är en klassisk fråga om vem är vår nästa, att det är något mycket större. Där är, tycker jag, vi måste ta spjärn. Sen kanske jag, och nu är jag mera personlig också, tycker det här partipolitiska skepsisen är ju väldigt mycket tidsanda. Det är ju det andra, alltså det är ju en sak, vad tycker folk just idag, vad tycker man över tid? Det är ju väldigt mycket av dagens situation som jag uppfattar den här undersökningen. Alltså, den här partiskepsisen har vuxit och sedan ett antal år. Och det är ju det här intressant att folk tycker man ska vara samhällsengagerad, men man ska inte hålla på med partipolitik. Det var väl där Torbjörn muttrade här för ett tag sedan. Alltså. Och det ligger ju, alltså den spänningen, det kan vi inte bara säga, folk tycker inte vi ska hålla på med politik, vi tycker inte bra. Utan vi måste då tänka på vad menar man med det och hur relaterar vi det i den frågan. Sen för att göra det riktigt komplicerat, även om jag har den här grundläggande ekumenikföreställningen, så är det ju någonting problematiskt i den här undersökningen som Mats har varit väldigt diskret i den här redovisningen. Det är ju att det som folk tycker sämst om och har minst förtroende av allting är frikyrkan. Citat. Och då måste vi ju säga, vad menar människor med det? Och det kan vi ha våra hypoteser om. Mats på fråga här tidigare på pressträffen nämnde ju lite, jag tror att det finns lite antytt i material också. Jag tror ju då att det är väldigt lite av det som vi håller på med som människor förknippar som frikyrka. Till en del håller vi på med det, men till en del håller vi inte på med. Och bildar vi en ny kyrka, och nu då ska det bli väldigt sådär oerhört pedestrian, som det är på engelska, liksom konkret. Liksom, är att vi har inte ens kunnat komma på vad namnet för den här kyrkan ska vara. Alltså vi har uttryckt en riktning med det här gemensam framtid. Men när vi ska tala om vad vi är för kyrka då för oss själva, men eftersom vi ändå har bildat den, är vi längre en frikyrka i svensk kulturell sociologisk kontext? Det tragiska med den frågan är att de samfund som kämpat för frikyrkobegreppet historiskt har varit Missionskyrkan, Missionsförbundet, Baptistsamfundet och Metodistkyrkan. Man ville det skulle heta frikyrka, och man talade om ganska tydligt vad det är, och det var inte fri religiositet, och det var inte allmän andlighet, och det var inte karismatik huvudsakligen och så vidare, utan det var folkrörelsegrundad personlig bekännelse, gemenskap, samhällsansvar, och det var där det var, och fristående från statsmakten naturligtvis. Man var emot det etablerade samhället, det var en personlig tro, så var det så. Där låg kärnan. Det är inte de frågor som man längre talar om när man säger att det är frikyrka. Och frågan är gemensam framtid. Det är klart att vi har drag av det som folk förknippar med frikyrka, jag menar i olika sammanhang. Och en del av det ska vi kanske värna om och så vidare. Men det är en totalkris för frikyrkan som begrepp om man ska ta den här undersökningen på allvar. Och jag vill då med denna den här svartsynen då, mediala svartsynen ändå, säga att ska man ta det på allvar så, och ska vi försöka ändra bilden på frikyrkan, eller ska vi försöka börja arbeta som kyrka, och sen får vi glömma det här med definition, eller och hitta de definitionerna och de relationerna vi har i kyrkoutveckling. Det tycker jag faktiskt är en ganska intern del av det här, men okej, bara för att ändå lyfta fram, det här är en bra undersökning, det är väldigt djärvt och det är ett väldigt förtroendeingivande, det är en trovärdighet i att våga göra en sån här undersökning när man börjar arbeta som ny kyrka. Men man ska då också ta den på allvar och se att det här är inte så lätt. Och vi kommer att förbli en minoritet, och det är kanske i och för sig, eller kanske, det är nog sant evangeliskt att vara medveten om det också.
Tack så mycket. Det här var en rejäl uppladdning för nästa talare. Välkommen fram Ann-Sofie Lassell, gemensam framtid, ordförande. Nu är vi väldigt spända på hur du tar den här bollen. Tack. Ja, att vara tre gamla frikyrkosamfund och ha modet att bilda något nytt. Gemensam framtid. En kyrka som vill vara det den säger sig vara. Och göra det den säger sig ska göra. Leva som den lär. Den utmaningen är väldigt angelägen för oss. Och det pekar Kairos Future och Mats i undersökningen på att det är något att hålla högt. Att sträva verkligen efter att leva som man lär. Och samtidigt så tar jag till mig orden från Karin som citerade att det perfekta får inte vara det bästas fiende. Nej, hur ska vi kunna tro att vi kan vara perfekta? Gemensam framtid har en vision. En kyrka för hela livet. Där mötet med Jesus Kristus förvandlar mig, dig och världen. Eva Brunne, du nämnde att tala tydligt om Kristus. Ja, vi lyfter fram Jesus Kristus tydligt. Och jag skulle också vilja säga, som kanske var mer vanligt bland ungdomarna för något eller några år sedan, att gå med ett armband runt handleden. What would Jesus do? Vad skulle Jesus göra? Som en påminnelse till oss, var och en. En kyrka för hela livet. Här kan vi se i undersökningen att människor förknippar kyrkan med olika skeden i livet. Inte minst sånt som är ceremonier, allt ifrån barn- och ungdomsåren, skolavslutningar, konfirmationen, bröllop och begravningar. Det är en kyrkas uppgift att finnas med vid sådana tillfällen. Men också tillfällen i svåra situationer. Jag tänker på kyrkans engagemang i kris- och katastrofarbete, både här hemma men också i andra länder. Jag tänker på stödet för den enskilda människan i kriser, existentiella situationer, svårigheter. Någonstans i undersökningen så framgick det att kyrkan har en uppgift att bistå med tolkning, teologisk reflektion, själavård, andlig vägledning. Det tror jag är en del av livet. En viktig del. Svåra situationer finns också i den del där vi som kyrka kan vara i institutioner. Jag tänker på arbetet inom sjuk- och hälsovård. Jag tänker på arbetet på fängelser, skola, universitet. Alla tillfällen och situationer. Där människor kan möta svårigheter och behöva ett stöd. Hjälpa utsatta. Ta en risk. Och leva som man lär. Gemensam framtid håller på att formas som gemenskap. Vi är inte nya egentligen. Vi har en lång tradition i våra tre bildarsamfund. Men att hitta det gemensamma, det som ger ett berättigande, det som vi strävar efter att få göra, vara och finnas till för. Visionen, en kyrka för hela livet där mötet med Jesus Kristus förvandlar mig, dig och världen. Det går både tillbaks till oss själva, vi var och en är en del i att vara kyrka, förmedla det som Jesus har kallat oss till. Följ mig, sa han. Dig. Förvandla mig och dig. Det bygger på relation. Jag tror att i det här när människor har svarat hur man känner igen kyrkan. Kring personer eller kring behovet av att finnas till för den egna delen, inte när man pratade om hur kyrkan hjälper andra.
Där har vi väldigt mycket att lära av relationer. Och sen världen, perspektivet längre bort. Hjälpa utsatta. Jag tänker att vi har en stor uppgift som kristna, församlingar och kyrka. Att hjälpa utsatta, finnas till för utsatta här i Sverige, i vårt närområde. Men vi har också en stor uppgift att finnas till längre ut, längre bort. Och där är vårt starka engagemang i diakonia till exempel en viktig del. Där vi hjälps åt och gör gemensam sak och jobbar tillsammans. En utmaning att ta spjärn i den här undersökningen som har gjorts. Jag tycker det är jättespännande att vi får ta del av resultatet. Vi kan inte slå oss för bröstet. Vi har jättemycket att jobba med. Men vi kan ha nytta och glädje av de här synpunkterna som har kommit fram. Det perfekta får inte vara det bästas fiende, det störstas fiende. Hjälp oss att göra så gott vi kan och framförallt leva som vi lär. Tack. Tack så mycket. Jag tycker det vore intressant att få ställa någon extra fråga till några. Vill du komma hit, Mats? Jag tänker att du är ju inte bara en forskare och undersökare i det här fallet, utan det känns som att du har också ett stort engagemang i de här frågorna. Och då tänker jag så här, vad tycker du har varit mest överraskande positivt i den här undersökningen? Vad överraskade dig mest positivt? Nej, men jag tror faktiskt att det som var mest överraskande positivt var att det faktiskt är så att förvånansvärt många bland de som inte själva säger att de har en personlig tro, eller att även bland de som säger att de inte har någon tro alls, kan hitta saker där man ser att kyrkan kan vara personligt relevant för mig. Och det var nog, där hade jag inte väntat mig inga jättehöga. Det är precis som Anders säger, det här är liksom, det är, vi är en sekt. Så men att vara hårdrare så är det ju så. Och frikyrkan i allmänhet betraktat är förmodligen väldigt starkt kopplad till uppfattningar om det är Knutby och det är Livets ord och sådär. Så att frikyrkobegreppet är liksom problematiskt. Men det finns en öppenhet för att faktiskt kyrka och församling kan betyda något för mig personligen, även om jag inte alls har en personlig tro. Så det tror jag är det som är. Så finns det en massa andra saker som är som överraskande, men det är positivt överraskande. Jag har en annan sån här detaljfråga. Många av er gissade ju, jag hörde att det viskades runt Carola, och att det var många som hade rätt i att man valde henne först och att hon hade en sån enastående, kan man säga, hög placering och direkt igenkänning som en kristen person. Är det positivt laddat eller är det negativt laddat, undrar jag. Vad tror du? Problematiskt. Jag tror att det tror mer komplicerat än att säga att det är positivt eller negativt. Jag tror att det är både och. Att Carola har ju en sån extremt tydlig profil, och dessutom så är hon förmodligen, jag tror som det var några journalister här som har skrivit en bok om henne alldeles nyss, som konstaterade att hennes problem är förmodligen att hon är helt genuin. Alltså att vi har svårt att ta en person som, hon är ju konsistent, hon beter sig ungefär likadant hela tiden. Men hon befinner sig väldigt långt ifrån den verklighet och det liv som de flesta, kan säga, kyrkligt och frikyrkligt aktiva lever. Hon är en i sitt beteende och som hon framträder snarare en representant för en amerikansk tradition. Och det gör det mer problematiskt. Jag tänker att du kanske väldigt ogärna vill ge några råd. Men jag tänker också att det vore intressant ändå att ställa den frågan. Därför att du är du. Och vilken utmaning av dem du har listat tycker du att den nya kyrkan borde ägna extra intresse åt?
jag tror att det finns en serie utmaningar. Om man börjar den här stora frågan, Anders var inne på en fråga, begreppet frikyrka. Jag tror att det är helt, ur ett varumärkesperspektiv, om man skulle se det på det, det är helt omöjligt att återta det begreppet. Det kostar, om man skulle försöka kampanja sig till det, oavsett om man kör sociala mediekampanjer eller helsidesannonser i tidningen, så blir det fruktansvärt dyrt och kommer aldrig gå. Så är det förmodligen. Det är en utmaning i sig. Men det kan man ju lösa genom att man struntar i begreppet frikyrka. Men en annan utmaning som kyrkan som helhet, eller ska säga svensk kristenhet har som helhet, det är att vi har ingen plats i det offentliga rummet längre. Alltså, vilka är de stora representanterna för kyrkan? Det är Carola. Men ja, vi kommer en biskop då, eller en före detta ärkebiskop på sjätte plats i personer som vi på något sätt förknippar med kända svenska kristna. Och backar vi tillbaka 20-30 år i tiden, så hade våra samfund, men också Svenska kyrkan, mycket tydligare liksom roll i ett offentligt samtal. Det tror jag är en utmaning. Då måste det finnas företrädare som är tillräckligt intressanta, om man förstår alltså mediologiken som Anders expert. Alltså, du måste ha människor som är intressanta att lyfta fram också, och som tycker att de har någonting att bidra med. Sen tror jag att det finns massor av erfarenheter som handlar om utmaningar, som mera handlar om hur så att säga, blir vi relevanta i enskilda människors liv, och vilka perioder i livet är det speciellt viktigt att vi som kyrkor och församlingar är något sätt fokuserar på eller arbetar med. Och då ser man att konfirmationen har jättestor betydelse. Det är de här så att transitionsskedena i livet är väldigt, väldigt viktiga och väldigt avgörande. Och vill vi, om man nu tar det här rent så att säga, medlems- och statistiskt sätt, vill vi se till att behålla de barn och ungdomar som åtminstone kommer in i vårt ungdomsarbete, och som är liksom, dessutom kommer in genom våra familjer i en slags församlingsarbete, så är det här väldigt viktigt att ta vara på. Och sen tror jag den extra frågan jag kallade service management, jag tror att där kan vi göra jättemycket. Ja, om jag skulle komma med någon reflektion själv, så skulle jag vara just precis det där. Alltså det som, de frågor som handlar om hur stor betydelse bemötandet har, det tycker jag var otroligt överraskande och förvånande hur tydligt det avspeglar sig i om människor har en positiv erfarenhet och bild av vad kyrka är för någonting, och hur det, man kan säga, minnet eller erfarenheten spelar roll i hur man ser på kyrkan. Att värdskap, bemötande spelar så otroligt stor roll. Och det tycker jag är lite trösterikt, för det är ju faktiskt saker man kan göra någonting åt. Många andra frågor kan vara svårare att hantera, som till exempel den otroligt negativa mediebilden totalt sett av kyrka och tro och religion har i Sverige. Det är ju riktigt trist och svårt att hantera. Jag tänkte nu släppa upp för om det är någon av er som är här. Det är jätteroligt att se att ni är så många som har kommit. Finns det någon av er som vill ställa en fråga till någon av dem som har talat, så är ni välkomna fram nu. Vi har några minuter kvar. Varsågod. Kom fram och berätta vem du är och vad det är för fråga du vill ställa, och till vem du vill ställa den. Anfallet Dahlberg heter jag. Jag har en kort fråga till Mats. Det här frågan som gällde vilka samarbetspartner som man tyckte att kyrkan skulle ha. Då undrar jag, fanns det färdiga svarsalternativ? För jag saknar alla de som jobbar med natur, miljö, fred, hållbar utveckling. Det skulle jag vilja haft väldigt högt, va? Svaret på den frågan är ja, det var färdiga svarsalternativ, och någonstans skulle vi begränsa listan. Och då utgick vi faktiskt efter hur folk hade svarat på vad de ansåg var viktigt för att göra kyrkan relevant i början. Och jag tror att hade vi haft fredsorganisationer, miljöorganisationer och så vidare, de fanns med något åt det hållet så att säga, så hade den kommit långt ner.
Det är liksom sanningen. Ja, eller min gissning, kvalificerad gissning. Okej, det var någon mer. Varsågod, Christer. Ja, vad synd att Bosse inte var här. Jag jobbar ju med globala frågor, internationella frågor. Min fråga till dig, Mats, är ju att kyrkan jobbar ju väldigt mycket internationellt och globalt. Och har ju ett renommé och anseende och en plats i samhället utanför Sverige mycket mer än i Sverige. Sverige är ju ganska marginell företeelse i vår globala värld. Och min fråga, fanns några frågor eller svar som på något antydde folk om de kopplade ihop kyrkan och det internationella engagemanget på något sätt? Eller var det en lucka på grund av dina frågor? Eller var det en lucka på grund av folk inte tänkte på det? Att inte de har det medvetandet? Det finns ju flera svar på det där. Men jag kan säga det att det var inte så att människor spontant, när vi hade de här öppna frågorna, vad kan kyrkan göra för att bli mer relevant? Det kan ju ha varit någon av de här 125 som skrev något med internationell koppling. Men det var helt marginellt. Och det dominerande, det kommer upp såna här saker som hjälpa människor. Och då får man naturligtvis tolka det. Vad betyder det? Men om man tittar på samarbeta med biståndsorganisationer så ligger det rätt högt upp i någon slags samarbetslista. Så att, ja, fast jag tror inte, det är inte det som kommer upp som den mest spontana tanken. Det gör det för oss som finns på insidan. För vi vet ungefär hur det ser ut. Men jag tror också det finns då ur gemensam framtidsperspektiv så finns det ju ett problem när man faktiskt har gjort, man har lagt ut biståndsarbetet på entreprenad. Vi har liksom outsourcat den verksamheten. Svenska kyrkan har sitt internationella arbete mer kopplat liksom mot ett internationellt. Jag tror att det är mer integrerat där. Jag upplever nog att vi har varit tydliga. Vi har skapat gemensamma organisationer utanför samfunden och då bedriver de, vi har hela människan som bedriver socialt arbete och så har man diakonia som bedriver biståndsarbete. Så det kan ur ett, så här, återigen där, varumärkesperspektivet ha en effekt. Jag ska inte säga att det naturligt är så, men det är en fråga jag tror man ska fundera över. Nej, det kan ju vara så. Jaha, då ska vi se. Är det någon slutlig fråga här innan vi... Ja, varsågod, Åke. Jag heter Åke Jonsson och jag har en fråga till mig själv och till alla kanske. Vad innebär uppdraget? Jag tänker särskilt på Eva Brunnes citat av Lukas 4 som jag tycker är viktigt. Vad innebär det i relation till trovärdigheten? Finns det sånt i uppdraget som inte väcker applåder hos människor i allmänhet? Och hur hanterar vi det? Hur pass mycket utifrån styrda eller inifrån styrda blir vi? Ja, det där är nästan en fråga till Ann-Sofie tycker jag. Och du hörde inte den. Hur pass mycket ska vi lyssna på vad människor vill att kyrkan ska ägna sig åt och hur mycket ska vi så att säga lyssna på oss själva? Fattar jag dig något sån här rätt? Det är ingen lätt fråga att svara på och det ska jag inte göra heller tror jag. Men jag tänker att det säger ju oss något först vad människor tänker om kyrkan och vad människor har åsikt om kyrkan. Vill vi vara trovärdiga så behöver vi ha en dialog. Och jag tror att kyrkans uppgift är vi som i församlingarna får tjäna varandra. Människor inom och utom kyrkan så att säga. Jag tror att det är en väldigt viktig uppgift. Och lyssnar vi inte då efter vilka behov som finns så kan vi bli väldigt fel ute. Så jag tror att dialogen för att veta att vi gör rätt saker, klassiskt uttryck, är väldigt viktig. Ja, hörni, nu drar det ihop sig lite grann här. Jag tänkte bara egentligen avsluta med att vi ska förstås tacka en rad personer. Men först, igår var jag ute och predikade i en församling. Jag ska inte nämna vilken. För ett stort antal år sedan så befann de sig uppenbarligen i en, man kan säga, vägvalssituation om att antingen köpa en ny orgel
eller satsa på barn- och ungdomsverksamhet. Och valet föll på orgeln. Och resultatet kan man säga så här rätt många år senare är ju att det var bara pensionärer där. Och när man skulle ha barnens minuter så fanns det inte ett enda barn där. Och man fick be för barnen i världen. Någon otrolig, vemodig och lite sorglig känsla fick jag och tänkte att det är svårt det där med val och strategier och vad man ska göra för att bli en kyrka som lever och växer. Men bara som en bild från verkligheten. Att bli en relevant och trovärdig kyrka är förstås att vara en kyrka som växer och som fattar rätt beslut och som gör rätt satsningar och som har människor som brinner. Någon annan väg finns nog inte, och det har ju också den här undersökningen kan man säga stärkt oss i, att det finns saker vi gör som kanske inte riktigt leder rätt och det finns saker vi gör som leder åt rätt håll. Vi jobbar vidare, vi har ju inte lagt av, det här är ju starten och det här är början. Och jag tycker vi ska tacka framförallt Inga och Anders som var modiga nog att sätta igång det här projektet som nu ska bära frukt framöver, eller hur? Så välkomna fram. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Inga och jag har skrivit en bok som inte är färdig. Men den kommer snart. Bilda har samarbetat med Gemensam framtid. Och mig, dig och världen. Jättesnygg blir den. Och den är på väg mot tryckeriet och till kyrkokonferensen kommer den att finnas till försäljning. Och den är tänkt som inspiration. Och den är tänkt för att ställa frågor. Det finns massor av frågor i den. Och det finns frågor som vi tycker är tuffa och svåra men som vi måste ställa. Så ta tag i den när den flyter upp. Det finns också något sånt smart som en fikalapp som man kan hämta hem på nätet och dela ut och sätta sig i ett kaffebord i kyrkan kanske en söndag förmiddag efter gudstjänsten och samtala om viktiga ämnen, svåra ämnen, men ämnen som vi behöver ta tag i och som vi ska arbeta med. Så det är på gång. Nu ska vi tacka. Och jag vill också säga att det här materialet som Mats har visat idag kommer att finnas på Missionskyrkans och Gemensam framtids hemsida, skulle jag ju naturligtvis säga. Gemensam framtids hemsida. Att ladda ner. Ja. Och sen skulle jag säga så här också att den här enkät, den här undersökningen kommer att presenteras i kyrkokonferensen i Linköping på seminarier. Det kommer att bli samtal, Nikodemus-samtal sent på kvällen om trovärdighet. Och anmäler man sig till kyrkokonferensen före den 25 mars, så är april, före den 25 april. Så är det faktiskt 600 kronor billigare också. Så att vi hoppas att vi möts i Linköping. Nu vill vi tacka alla er som har medverkat idag. Och vi vill be att ni kommer fram, för ni ska få någonting här. Mats, kom fram. Eva, Anders, Karin, Ann-Sofie. Choklad får dela ut. Och en stor applåd för våra som har hjälpt oss så gott. Tack. Får jag också säga att om allt har fungerat så kan jag i alla fall få en sammanfattning och lite kommentarer till den här utredningen och veckans ledarkommentar om den här utredningen på sändarens hemsida från och med nu. Om det har fungerat. Ja. Tack. Vi ses
Ta väl hand om er. Gud välsigne er. Ja, nu börjar jobbet.